Nu var det bestämt. Stugan skulle säljas. Vi har inte råd att ha fiskestugan kvar, sa pappa. Trots att kulan protesterade. Vad ska vi då vara och fiska någonstans på sommaren, undrade kulan. Pappa förklarade allvarligt. Pengarna räcker inte för oss längre. Du vet att mamma har gått utan arbete ett helt år. Och pengarna räcker inte till allt som vi vill ha. Nu måste något offras. Och det var fiskestugan. Fiskestugan, ja, den låg 5 mil ifrån där kulan bodde. Och det var på landet. Den låg alldeles vid en liten sjö.